Det där är jag. För jag är ungefär 10 år sedan. Jag var 9 då, nu är jag 18. Och det vi ser här på skärmen är faktiskt en av de första filminspelningarna som jag någonsin var med i. Vi var och spelade in i en sån här ganska häftig lokal faktiskt, en gammal cementfabrik ute i Limhamn. Så jag typ fullt med graffiti på väggarna och ja, krossade glasrutor i varje rum. Och ja, lite anarkistan här och var. Sen så kunde man hela tiden höra som ganska ja, konstiga ljud i rummen intill. Det var lite som att det hela tiden cirkulerade andra personer i lokalen medan vi var där och filmade. Ja, och sen på golvet låg det liksom fullt med pistolhylsor och patroner. Jättekul faktiskt, för polisen hade då varit där och använt lokalen som en träningslokal för sina utryckningar. Så ja, man kunde också se såna här uppritade planlösningar där man då såg hur polisen hade rört sig från rum till rum under träningarna. Och ja, tillsammans med dem fanns det då typ ganska så här gammeldags affischer med typ ja, lite old school skurkar som polisen då använde som måltavlor under träningen. Den här mannen är, eller ja, han var min medspelare, Mahoud hette han. Vår regi var ja, rätt så enkel, eller speciellt min. Jag skulle bara gå fram och tillbaka genom olika korridorer och typ kolla in i lite olika rum. Men sen då speciellt så skulle jag ja, betrakta Mahoud med det han höll på med. Jag fick faktiskt aldrig så jättebra kontakt med Mahoud. Det var lite som man såg här innan i filmen, att han tycktes inte se mig överhuvudtaget. Han var typ hela tiden ganska frånvarande och trött och ja, loj. Ganska typ stängd som person. Och jag menar, jag var ju ganska liten då, så jag tyckte det var rätt obehagligt att känna att jag inte fick någon kontakt överhuvudtaget med min medspelare. Och jag menar, vi höll ju ändå på i, vad kan det varit, 4-5 dagar. Och ärligt talat tror jag inte jag bytte en fullständig mening med honom under den tiden. Ja, och sen efter de här 4-5 dagarna då så slutade Henrik, han var då ja, ansvarig för allt. Han slutade att höra av sig till mig. Så ja, delvis fick jag ingen närmare kontakt med Mahoud. Men jag blev speciellt lite så här förvirrad eftersom ja, vi skulle egentligen då ha hållit på i typ 1-2 veckor till. Men hela produktionen bara typ rann ut i sanden. Så jag frågade då min mamma vad det var som hade hänt och liksom vad nästa steg skulle vara. Och hon sa då att Mahoud hade försvunnit. Han hade blivit tvungen att flytta tillbaka till sitt hemland. Ja, han hade typ blivit påkommen med något. Då fattade jag inte riktigt vad det skulle vara, utan jag tänkte väl mer på att produktionen inte blev av eftersom han var borta då. Ja, nu i efterhand fattar jag dock vad som hände egentligen då. Fast det är typ faktiskt allt jag minns om Mahoud och ja, om hela produktionen egentligen.